Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi testa massa roligt, bland annat ska vi testa Buxoms senaste släpp. Det här är deras Extrovert Palette. Vi har en läppprodukt, en mascara. Vi har också deras nya bronzer. Utöver Buxom så har också Makeup Store släppt lite nyheter. Och de har bland annat släppt Liquid Lipstick, så jag tänkte vi skulle testa ett sånt. Jag har ett duo blush, jag har ett utav deras nya färger på glitter som jag hoppas kommer vara fint. Jag har lite Natasha Denona och massa annat gött. Så att jag hoppas ni är taggade på den här, lite testar lite nytt smink. Jag kommer att börja med ögonen. Det enda som jag inte kommer testa i den här videon, det är foundation. Och det är för att jag ska spela in en annan video som ni kanske redan har sett vid det här laget. Och det är Starskin Artist FX, deras nya maskin. Så om ni inte har sett den videon så borde ni definitivt titta på den, för att jag tror att det kommer bli en riktigt rolig video. Men jag sätter bort mitt hår lite nu och så zoomar vi in lite och börjar med ögonen. Så, nu är jag lite mer inzoomad då, så vi kör igång. Jag har redan primat mina ögonlock med P. Louise Base och jag har äntligen beställt nya färger. Så det här är nummer 02 som är min perfekta färg. Jag älskar den färgen. Jag har använt 01 ett tag, den har varit lite för ljus, men nu har jag äntligen beställt. Vi ska alltså börja med Buxoms Extrovert Eyeshadow Palette. Det här är alltså Buxoms sommarkollektion och jag är skittaggad. Jag har varit taggad på den här ända sedan vi såg. Om ni är med i Smink och Skönhet, alltså min Facebookgrupp, så pratade vi om den här redan kanske i, jag vet inte, inte februari kanske, men mars i alla fall. När de hade läckt då färg eller liksom utseende på den här. Jag har varit löjligt taggad. Men sen har jag skjutit upp det här lite grann för att den har fått ganska dåliga recensioner, framförallt ifrån några av er. Så här ser paletten ut. Väldigt, väldigt fin. Jag tycker jättemycket om den, jag älskar också förpackningen. Jag älskar ju Buxoms två tidigare paletter i det här formatet, alltså vad heter de nu då? Ja men Dolly och Betty i alla fall, vad heter de? Gud, jag kan inte komma på vad paletten heter. Men de har ni sett mig använda jättemycket, så bra paletter. Så vi ska se här helt enkelt vad den här har att erbjuda. Till det här så måste det funka med ett rosa glitter som jag hade tänkt att vi skulle använda idag. Så att jag tror att vi ska hålla oss lite den här rosa, förlåt att den här nageln, jag har fått plocka bort den här nageln. Jag var på en nagelsalong här på gallerian och plockade bort den här, det kan jag berätta om en annan gång. Så att jag har inte slagit av den eller så, den är bara borttagen. Och vi ska inte prata om förresten, prata inte om mitt blåa hår. Jag håller på att färga mitt underhår blått, men det tar lite tid att bleka ner det. Så ni får stå ut med att det ser lite halvklart ut. Nu kör vi igång. Vad ska vi då använda? Jag tror att jag kommer använda Filthy Rich, Gimme Gorgeous, Remix, kanske Enigma på min undre fransrad. Så jag tänker de här bruna börjar vi i alla fall med. Och jag har verkligen inga tankar alls på vad jag vill göra. Det är en ganska mixad palett tycker jag. Mycket skimmer också. Det är bara tre stycken, oj nu fastnar jag i mina lampor. Det är bara tre stycken matta i hela paletten. Det kan vara bra och det kan vara dåligt. Vi får se lite hur de applicerar. Jag börjar med att ta en Morphe R39 i alla fall. Och min lilla spegel som jag ska försöka hålla utanför så att ni ser, så att ni får fokusen. Men jag börjar i alla fall med, jag tror att jag kör Filthy Rich med den här Morphe R39 och packa på i ytterkantet. Åh jävlar, den var pigmenterad och varm, okej. Den här bruna var ju jättefin i alla fall, jag är så lätt på handen. Jag tror jag inte ska göra något cut crease eller så idag, jag tror att jag ska göra något lite sotigare. Så jag mixade ut den här direkt i alla kanter liksom. Jag hoppas att ni är i fokus. Det är ett jävla tjat om det här, men ni är flera som har gillat kvaliteten på mina videor på senaste, men stört sig just när jag är vid ansiktet och så, eller ögonen och så. Att det är lite halvdålig fokus, så jag ska se om jag kan få till det. Wow, vilken fin brun. Verkligen jättefin brun. Kan någon förklara för mig varför jag tog en stickad tröja idag? Jag tyckte att den var fin, för jag köpte den här för inte så länge sedan. Men den är ju pissvarm framför de här lamporna. Okej, än så länge svinfin, pigmenterad, jättelätt att blända, inte ett dugg fläckig. Jag tror inte att det här kan vara en av de skuggorna som folk har klagat på. Alltså klagat och klagat. De har helt enkelt, det som jag har hört är att folk inte tycker att den här är lika fin som Dolly och Betty då, de två tidigare som de har haft i det här formatet då. Okej, så jag går in med, och jag vet inte riktigt vad jag ska välja. Jag tror att jag tar Crazy Rich faktiskt, som är den här skimriga, bronsiga historien.
Frågan om jag kan använda den här paletten kanske som min spegel istället. Bara ta bort plasten. Jag tar den Crazy Rich på en, den är lite flikig. Det här är en Sigma E54 som jag då packar här. Det här är en sån här skugga som inte riktigt är, frågan är om den är bättre med fingret. Nu har jag ändå ingen nagel på det här fingret. Ja verkligen, det här är en sån här skugga som är finast med ett finger. Den blir så lite flikig annars liksom. Goals. Och sen går jag bara över kanterna, det kan vara svårt liksom med fingret. Okej, jättefin. Den här kan ju inte någon ha gnällt på heller. Ja, möjligtvis om de bara har använt den då på min borste då. Personligen så är det ganska viktigt för mig att de funkar bra tillsammans med en pensel. För att jag har nästan alltid långa naglar. De är ganska korta nu som sagt, och nu har jag inget på det här fingret då. Men ja, det här funkar ju ändå rätt bra liksom. Den här rosa var ju väldigt fin faktiskt, vet du vad? Jag tror att jag tar Elevate. Jag trodde att den här var skimrig också, men jag tror att den här är matt. Men jag tar Elevate nu som är skimrig och lägger längst in. Och sedan så ska vi se om jag kan blanda ihop dem lite, den här rosa och den här rödbronsiga. Så att det blir mer en roséguld, då kanske det här glittret passar fint ihop också. Oh wow. Jättefin färg, även den här. Den här applicerade bättre med en pensel än vad förra gjorde. Jag drar ihop dem nu då mer, lite mer än vad jag liksom hade gjort om jag ville ha dem för sig själv. Utan jag blandar ihop dem lite till en rosé, men den här är jättefin. Verkligen superfin. Nu i alla fall så, när jag har packat på dem där, när jag vet vad jag ska ha för någonting, så tar jag en fluffig pensel. Det här är Zoeva Soft, Luxe Soft Crease. Och går över allting, hela vägen. Spelar ingen roll vad som är skimrigt, vad som är matt, utan blända those edges. Jag kommer nog få gå in med lite nytt brun tror jag i ytterkanten. Tror att det här kan bli bra. Jag tror att jag ska gå in med den gula och den här mattare rosa då på mitt underöga sen. För att skapa lite mer färgpop. Jag tar lite mer av den här bruna, jättelite bara. Och går över de här kanterna ytterkant. Även över till den mer bronsiga skuggan då. Okej, so far so good. Alltså jättefina skuggor. Jag förstår inte vad folk gnäller på. Vi har ju alla olika preferenser, så är det ju. Som jag har läst i alla fall i min smink- och skönhetsgrupp på Facebook. Så har folk sagt att det här är rena katastrofpaletten. Jag håller inte alls med, än så länge känns allting jättebra, jättefint verkligen. Vi kommer tillbaka till den här lite mer, jag lovar att prata lite mer om den när vi gör underögat sen. Men jag går vidare lite grann och då börjar jag med att lägga liner tror jag. Den här har jag fått av min vän Amanda, det är Anastasia Beverly Hills, deras liquid liner. Och jag har inte köpt den här för att jag inte behövt någon liquid liner. Men Amanda köpte den här till mig och jag fick den i present när hon kom och hälsade på mig nu i sommar. Så här ser den alltså ut. Jag tror att ni allihopa kanske har sett Anastasias eyeliner. Men det är en väldigt, väldigt lång, jag ska bara se hur flimsig den är. Ganska flimsig sån här liner då. Och det här är med en dip liner då, och inte en pennform liksom. Så vi ska se hur den är, den ser ut att vara väldigt, väldigt pigmenterad. Men vi kör igång, jag har hört bra saker om den här. Ganska styv. Det är inte min favorit, jag ska bara peta längst ner vid fransarna. Jag gillar när den är ganska så här. Jag kan dra allting i ett svep. Alltså så verkligen. Det kan jag inte med den här. Det betyder inte att den är dålig. Det är bara det att jag föredrar sådana liners. Om ni såg min video med Johanna. Där jag gjorde en makeup swap. Så var den eyelinern sån. Supersmidigt. Även om den var väldigt liten så supersmidig. Det var ju den från NYX då. Vad ska vi se här. Men den här är ju i alla fall väldigt, väldigt svart. Jag debatterade i huvudet om jag skulle göra den här innan eller efter glittret. Och oftast gör jag eyeliner innan glitter. Bara för att det kan vara lite svårt att... vilken vinge. Att få eyeliner att fästa över glittret. Jag tror inte att den här hade haft något problem med det. Det var ingen liten vinge som Margareta Gräs valde idag. Mitt i eyeliner nummer 2 så ringde posten och det var massa stund. Nu har det gått en liten stund i alla fall sedan jag gjorde min eyeliner. Och det jag kan säga är att den har torkat väldigt fint, men jag tycker att den har krackelerat lite grann. Framförallt, nej jag tror inte den har krackelerat för att jag tar tillbaka det. Jag tror att den har sipit lite, alltså den är inte lika sharp, vad ska man säga. Den blir inte lika knivskarp för den flyter ut lite grann i
rörelsen på locket liksom, trots att jag har ögonskugga och allting på. Det kan bara vara mitt eget fel. Gud vad ojämn eyelinerna är, eller? Spelar ingen roll, whatever. Men det är i alla fall så, så jag vill absolut testa eyeliner lite till innan jag säger någonting. Men det känns i alla fall än så länge helt ok. Jag vet inte, jag kanske hade lite för mycket produkt också kanske på eyeliner när jag liksom sveper. Då tänker jag att det kanske kan sippra ut lite. Men jag får testa det lite från och till. Vi måste testa den här i alla fall. Det här är Makeup Stores nya Starburst. Och det här är glitter alltså som fäster sig själva. Jag har pratat om de här förut. De har 4 andra färger sedan tidigare. Jag har alla 4 för de släpptes medan jag fortfarande jobbade på Makeup Store. Det här är alltså den nya färgen som jag var och köpte hos mina gamla kollegor här om dagen, eller de som är kvar. Och den här är så himla fin. Den går typ från rosa till grönt. Jag kan inte beskriva den. Den är helt vansinnigt jävla fin alltså. Jag vill inte swatcha för att jag kommer få glitter överallt. Det enda negativa med de här är att de är lite svåra att få bort. När du tar bort dem på kvällen så rekommenderar jag att du tar en tejpbit som du tar bort lite lim på först och sen försiktigt, försiktigt trycker bort glittret. För att annars kommer glittret hamna överallt och det är jättesvårt att få bort. Så därför vill jag helst inte swatcha det. För att det kommer att vara på mina fingrar för alltid. Nu håller jag på att leta efter en liten pensel här. Jag tror att jag tar den här lilla, det här tror jag är från Lidl. Och de är ganska så här, man får, alltså den är, vad ska man säga, de flyttar sig väldigt mycket i den här pärnen. Men det tycker jag Pixi och sådär också gör. Men det här är mina favoritpressade glitter. Förutom de är från Pixi då. De är ju galet bra, men de här är så fina färger. Kolla. Och jag pressar nu det här nu då på locket. Inte så tjockt lager utan ett tunt lager över hela skimmerdelen. Yes. I love glitter. Och de här är som sagt jättebra. Man får liksom trycka fast dem lite, men de fäster själv och när de väl sitter där de ska, då sitter de där. Så mitt tips är verkligen att ta bort dem med glitter på kvällen, eller med tejp på kvällen alltså. Bra hack allmänt om man vill få bort glittret och inte som mig. Eller jag gillar inte heller att smeta runt glittret liksom i hela ansiktet på kvällen, men kolla. I love it! Jag måste röra här. Nu ska vi se. Jag måste röra här. Jag måste fortsätta här. Men den här var ganska mycket smuligare än vad de andra har varit. Jag förstår att det kommer vara skillnad på färg. Men den här flyttar sig väldigt mycket. Så när jag gör så här, så flyttar sig ganska mycket i själva pärnen. Så det är inte världens sexigaste förpackningsmöjlighet. Men jag älskar att de här fäster sig själva. Det är det som gör att Pixi och det är så himla bra. Ni ser ju vad jag gör. Jag trycker bara försiktigt fast där jag vill ha det. Och vill man ha mer så tar man mer. Då är det bäst att ta med ett finger om man vill ha ett fulltäckande. Men jag vill bara ha som ett regnbågs. I love it. Jättefint. De heter som sagt Starburst. Jag tror att de kostar 125 på Makeup Store. Men alltså de är så bra. Och det som är bra också, det är att om man inte vill köpa Pixi för att det är ett 4-kod liksom. Till exempel så är det en som har en blå turkos i, så jag fattar att det kanske inte är en färg som alla vill använda varje dag. Men det finns en guldig, en silver, en blå, nu en rosa då och en... Jag kommer inte ihåg vad den sista är, så här på rakaren. Jag svepte bort allting som låg under ögonen. Jag ska sätta på mig ett par lösögonfransar och sen ska jag gå iväg då och testa den här maskinen som jag pratade om tidigare. Men jag tänkte att vi skulle preppa huden lite grann först. Först tänkte jag använda Pixi's H2O Skin Drink Pure Hydration Gel. Den här fick jag i present utav Pixi. I midsommar så fick jag en liten så här, vad heter det? Typ som en magväska med produkter ifrån Pixi. Och då var den här i, och då sa ni att den här var galet bra. Nu på sommaren framförallt för att det är en härlig gel moisturizer. Så det tänkte jag att vi skulle testa lite i den här videon. Bara för att jag ändå skulle göra i ordning min hud liksom. Oj! Verkligen gel, den är som vatten när man väl rör den liksom. Känns jättehärlig. Verkligen jättehärlig. Vad ska man säga? Den är verkligen en true gelform. Alltså när man tar ut det på huden så blir det som vatten. Och... den känns typ ingenting. Känns bra so far. Oj, nu smälter jag runt lite glitter, men det gör ingenting. Sedan ska jag låta den här sjunka in lite grann. Men jag tänkte också att vi skulle testa en primer idag. Och jag vet inte egentligen om det gör någonting med den andra maskinen. För att jag vet inte om tanken är att man ska göra det med den. Men jag lägger i alla fall på lite. Om det skulle vara så att jag
kan applicera med den där maskinen, så kommer jag bara släppa bort det och börja från början. Men då har ni i alla fall fått se det. Det här är Ren Clean Skincare. Den här har jag fått hemskickad för ett tag sedan ifrån Look Fantastic. I några av boxarna tror jag. Och det här är deras Perfect Canvas Clean Primer. Samma sak här, när jag la ut den här på min story på Instagram, så sa ni så många att den är skitbra. Och det här är vad jag tror en ganska silikonig, nej. Den var väldigt mycket rinnigare än vad jag trodde. Jag trodde att det här var en mer silikonig primer. Oj. Det var bara flytta över lite. Oj, ja det var det. Men vad rinnig. Vad gott att lukta. Jag vet att det här med parfym och grejer inte är alltid så bra, men nej, silikon free. Men den känns verkligen så här, ni vet, som en silikon primer gör. Ni vet. Att den är väldigt utsmoothande. Den känns faktiskt helt galet fantastisk. Gud, jag måste läsa lite mer på den här kartongen alltså. Nu ska vi se här. Clean primer. Den har agaveextrakt. Jag älskar agave. Probiotic extract. Och alfa glucans. Det vet jag inte vad det är. Men det ska i alla fall ge en nermattande, utjämnande och förlängdbarhet på sminket. Och det jag måste säga är att den är verkligen lätt på huden. Den känns nästan inte alls. Och I really like it. Jag tror att jag kommer gilla den tillsammans med den här. Jag kommer använda den här idag. Eftersom det här är en av mina favoritfoundations. Så jag ska använda den tillsammans med den där maskinen då. Stay Naked ifrån Urban Decay. Och ja, tror att den här kommer vara nice. Det är bra med lite nermattande nu också tycker jag. Till och med jag som är torr. För att jag svettas så mycket. Och då blir jag väldigt glansig väldigt snabbt. Men jag måste säga att jag tyckte faktiskt riktigt bra om den här från Ren. Men jag sätter i alla fall på mig ett par glasögon tänkte jag säga, det ska jag inte göra. Ett par lösögonfransar. Och sen går jag och spelar in den där andra videon. Och sen kommer vi tillbaka och spelar in resten. Så, låt oss fortsätta. Det gick åt helvete med den där maskinen. För den var tvungen att laddas i 6 timmar först. Och det hade jag inte tittat i förväg. Så det blir en annan dag. Men nu kör vi på. Det vi ska testa nu är en concealer. Jag har som sagt Urban Decay Stay Naked Foundation på mitt ansikte nu. Det här är Revolutions Conceal of Define. Deras nya Infinity. Infinite kanske man säger. Inte infinity för det är inget y. Så infinite. Nej, vad sa jag? Jag sa rätt. Infinite. Och jag köpte den i den lilla storleken för att jag behöver. Jag kommer inte göra slut på en hel concealer alltså. Okej. Den känns precis som original concealer define. Som jag absolut avgudar. I love it. Jag tycker att det är en galet bra concealer. Sen har de släppt lite andra varianter och så. Som inte har varit lika bra. Och det här är ju kanske en av dem då. Vi ska se, let's dab. Jag har samma färg som jag har i alla, tror jag i alla fall, Revolutions Concealer. Och det är C1, alltså Concealer 1. Det är inte de ljusaste, de har ju kommit med mycket ljusare färger. Men jag tycker att det här är en ganska bra färg. So far so good, jättefin. Högre täckning än Conceal och Define originalet. Kanske det som är meningen, tänker jag. Jag antar också, eller jag tolkar det här lite som att det här också är en mer långvarig concealer. För det står 16 hour wear med en stor liksom, här på locket står det 16 hour wear. Och det tänker jag att det kanske är därför de tagit fram den här då. För att original Revolution och, eller Conceal Up Define, den är hållbar men inte liksom. Inte för att jobba hela dagen och sen gå på en after work liksom, utan kanske jobba hela dagen, men that's it typ. Också lite mattare tror jag. Eller så har det bara för att jag har en matt foundation under. För Urban Decay Stay Naked är inte kanske jätte matt, men den är ändå matt liksom. Tycker ni inte? Jag tycker nog det. Än så länge, so far so good. När jag testar ny concealer så här, vanligtvis brukar jag ha puder också. Jag hade puder att testa, men jag ville se hur Conceal Up Define concealern då såg ut med ett puder som jag redan är bekant med. Så jag ställer fram ett här som jag har använt mycket på. Mycket på senaste, det här är Isadoras Loose Setting Powder. Så den tänker jag att jag bara sätter fast basen med, eller concealern helt enkelt. Jag tar Tati Beautys mini svamp, eller bränderfull. Jag älskar i alla fall det här Isadora pudret, jag vet att det här är en testa först, eller testa nytt smink. Men alltså shit, den här var jättefin, den här concealern alltså. Med det här pudret. Concealern får än så länge full poäng för mig. Om det ska, om den kommer fortsätta hålla så här fint, då kommer det att bli en full poäng
helt under den här dagen, kan jag säga. I really love it. Sedan ska vi gå vidare till bronzer. Vet ni vad, jag tror vi ska göra klart ögonen först förresten, så att vi har det ur vägen. Ni vet att ni brukar störa på mig när jag hoppar det en stund. Jag tar en platt pensel eller en rak pensel så här. Och sen tror jag att vi kommer ta, jag börjar med den här som heter Remix då, som är den mattare ljusa i ytterkant. Mattare ljusa rosa, oj. Nej, den är inte riktigt matt, vad svårt att avgöra. Den är typ lite så här satin finish, förstår ni? Jag visste inte att Boxen hade en sån. Jag drar upp den här lite också vid eyelinen, jag tror att det kan bli fint. Vet ni vad, jag tror bara att vi kör den rosa. Jag vill gärna testa den gula, men jag får väl göra det imorgon då kanske. Jag spelar väl in en liten, Instagram tutorial med resten av färgerna, tänker jag. Jag vill använda den här lite typ turkosa eller vad man ska säga, och den här gula och den blåa och så. Så jag får göra något litet sånt, det kommer upp i samband med den här videon på något sätt. Den här rosa var jättefin. I love it, den där var bäst hittills. Jag ska bara ta en liten fluffig pensel. Och bara se till att det inte är, om ni undrar vad som springer runt där, så är det min hund, han väntar på att vi ska go outside. Jättefin, I love it. Vi behöver lite mascara på underfransarna. Och jag använder mascaran fortfarande som jag fick av Johanna i våran beauty swap. Det här är Lash Brag, eller heter den så? Lash Brag är ifrån Anastasia Beverly Hills. I like it a lot. Så, låt oss fortsätta. Vi går vidare med Buxom. Det här är alltså deras Staycation Vibes. Och det här är en bronzer. Den här har jag varit löjligt taggad på. Den här har jag däremot bara hört bra saker om. Men, min kom sönder. Och jag kan inte använda den här. Alltså, jag ska visa er. Om jag bara får ut den i förpackningen igen. Vänta. Den här kom sönder. Slänger iväg kartongen. Den kom liksom i två delar. Och så var jag lite skeptisk nu om jag vågar använda den här, för tänk om det har kommit plast eller du vet så här skador på i själva bronsen. Men jag tog min hårfön innan det här och körde över, så att jag hoppas att det inte längre är några bitar kvar i den här. Men det här är i alla fall Backyard Bronze och den kommer i två färger bara, men jag är jättetaggad på den här. Alla säger att den här är så himla fin. En av mina absoluta favoritbronserborstar är den här från Smashbox. Det är en puderborste, men den är så bra. Så pigmenterad ser den här ut att vara. Som sagt, diskutera inte det blågröna här i håret. Okej. Superfin färg. Väldigt, väldigt pigmenterad. Men super, superfin färg. Ganska, inte så platt, utan ganska mycket lyster. Inget glitter ser ut att vara på något vis, utan det ser bara ut som att den har väldigt mycket lyster. Jag lägger ju inte direkt contour om inte jag ska göra något väldigt speciellt eller bli fotad väldigt mycket. Så att jag inte ska se platt ut, utan jag gillar den här brontårgrejen for everyday. Och då kör jag på hela kinden, inte för långt ner bara. Nu ska vi se här. Jag är lite varm i pannan, så om den blir fläckig där så får vi väl ta det då. Den här är kanske mörkaste laget för mig, men jättefin. Jag lägger också lite på näsan, bara lite grann, för att jag, man är ju liksom... Oj, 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 det här var inte dumt. Nu ska vi se vad vi ska göra då med den här svettiga pannan. Hur ska vi lösa det? Jag tar min stora blenderfull här, eller nej, jo, blenderfull ifrån Tati Beauty och blottar av svettet. Jag ska tvätta de här ikvällen då. Blottar av svettet lite. Jag är så varm när jag sitter här vid de här lamporna, alltså så här års. Och som sagt, det hjälper ju inte att jag tog på mig en stickad tröja. Vilken jävla idiot, hörni. Oj, wow, jag älskar den här färgen. Bronsen får topppoäng, jag tycker den är jättefin. Verkligen superfin. Tråkigt att min kom sönder. De sa att de skulle skicka en till mig, en ny, men jag har inte fått den hem än. Så vi får se. Nu kommer jag ju på för fan att vi skulle testa den nya mascaran från Boxom. Det får vi göra i en annan video. Vi går vidare lite till Makeup Store grejer. Det här är deras nya Duo Blush som Makeup Store har släppt. Och den här är då i färgen Lovely. Superfin. Det är en sida som är mer skimrig då och en som är matt. Och tanken är att man ska kunna swirla de här eller typ skulptera lite, vad ska man säga, kinden eller så. Jag tror att jag kommer ta samma pensel som jag gjorde, som jag hade nyss, och gå över hela. Så ja, och så får vi se. De har släppt andra nya rouge också. Luktade ganska plastigt. Det kanske är förpackningen. Oj, vilken fin. Okej. Jag köpte en av deras andra nya blush också, men jag får visa dem i en annan video. Jag valde i alla fall den i apricot. Oj, oj, oj.
Okej. Okay. Satan, så fin. Är det någonting som jag tycker makeup står det extra bra på, förutom ögonskuggor, så är det basprodukter i puderform. Rouge, bronzer, highlighter och sånt. Eller highlighterna är okej. Men rouge, bronzer etc. så jävla bra. Den här var verkligen jättefin. Vad tycker ni om den här färgen? Är den för kraftig? Jag tror inte det. Glöm inte bort heller att jag kommer ha utsläppt hår sen, så det kommer rama in lite bättre. Då tar jag alltid lite mer rouge och alltid lite mer solpuder, för annars tycker jag att jag blir ganska platt. Vad gillar ni min frostmugg? Dricker cola till frukosten då. Det är väl ändå stabilt av vuxenpoäng, eller? Det här är min Disney, alltså den här köpte jag på premiären utav Frost, när den, alltså första Frost gick. Och I love it. Just saying. Jag vet att jag redan har ett rouge, men jag tänkte att vi skulle testa highlighten i den här. Det här är Natasha Denona Blush och Glow Highlighter. Eller Blush och Glow Powder. Så här ser den ut. Det här är alltså en av minivarianterna. Det här är alltså deras mini blush och glow, blush och highlighter. Färgerna är All Over Glow i Light och Blush Golden Coral. Men jag kommer som sagt bara använda highlighten då. Vi ska ha en liten highlighterpensel va? Den här har jag verkligen gillat. Det här är en av mina favorit highlighterpenslar just nu. Det här är från Lush och det är deras highlighterpensel. Den är väldigt väldigt god och den är lite härligt rivig också, så man får mycket produkt. Åh, det här blir min första riktiga highlighter tror jag från Natasha Denona. Jag har en glow palett, alltså deras brown tan, men... Så satan så fin. Jag är övertygad om att rougen är också jättefin i de här. Men jag ville så gärna testa makeup store rouget. Och det är jag jätteglad för nu. Lite på nosen. Oj oj oj. Jätte jättefin. I love it. Vad tycker ni? Alltså mina kinder just nu. Jag lever för mycket glow. Och apropå mycket glow, så har jag Morphe's Luminous Setting Mist. Det här är alltså inte deras standard, ni vet den här i aerosolflaska som jag verkligen tycker om. Utan det här är tydligen svett på flaska. På bästa möjliga sätt. Och jag är så himla taggad. Det här är alltså Morphe's Luminous Setting Spray. Och den kommer i en sån här, jag har inte testat den ändå. Nu ska vi se. Oh, vilken fin mist. Mm, vad gott den luktar. Nu ska vi se här om jag inte får så mycket i håret, för jag har lockat det lite. Luktar jättegott. Är det mycket parfym eller? Nej. Det är nog frukt-extraktet kanske som luktar. Det verkar inte vara någon parfym i den här. Jo, tredje nerifrån. Och det är ganska många ingredienser i. Så att ja. Den kändes väldigt väldigt bra. Väldigt fin mist. Luktar fantastiskt. Fick jag mycket glow? Jo, men det fick jag nog. Jag tog inte super mycket produkt. Men I like it. Sist ut nästan är läppen då. Jag har två olika grejer. Jag börjar i alla fall med Makeup Stores nya liquid lipstick. Och jag tycker det är jättesynd att Makeup Store släpper det här nu. För att det här är någonting som skulle ha släppts när liquid lipsticks var som absolut mest inne. Men bättre sent än aldrig antar jag. Och det är väl många som fortfarande gillar hela den här liquid lipstick trenden. Det här är i alla fall matte liquid lipstick i färgen peach. Som inte luktar någonting, jag är imponerad. Men jag hoppas att den kommer matcha till det här. Åh nej. Hoppas att den torkar lite mörkare än vad den ser ut här. Åh nej. Det ser ut som en Barbie-rosa. Men hallå, hur är den här peach? Hur den här den ser mycket mer kall ut i själva förpackningen. Den känns dock väldigt bra. Men jag kan inte ha den här på mig. Jag ska testa med nästa produkt över. Den känns väldigt bra. Väldigt tunn, den är inte ett dugg kladdig. Liten sån här butthole-effekt. Och det tycker jag att de flesta liquid lipsticken gör. Åh, jag får definitivt gå och köpa mig en annan färg. Jag ska se om jag kan rädda det. Det här är i alla fall full on plumping lip polish. Och om jag inte missminner mig nu, Buxoms lip polishar är väldigt väldigt mycket plumping effekt. Och tyvärr så funkar inte alltid det med mina läppar eftersom jag har eksem. Och den här kan nog inte rädda den här färgen tror jag. Men för sakens skull så ska jag göra så här. Så ni ser det. Så att jag kan ge bort den här om det är någon som
om den här inte funkar för mig nu. Så jag ska skrapa av lite här på en tops. Så kan jag ge bort den här till en vän eller så. Inte till någon utav er tyvärr. Men till någon annan. I min närhet. Vad tjocka de här är. Det gillar jag ändå. Okej. Läppen blev faktiskt bättre med lite glans. Men jag kan inte ha den här på mig. Hade glans bara haft lite mer färg, lite mer pigmentering, så hade man kanske kunnat tona ner det. Men jag kan inte ha den här på mig. Alltså jag kan inte ha ett så här rosa läppstift. Det ser helt fucking galet ut. Jag tar på mig en annan läpp och så pratar vi om alla grejerna. Så, nu har jag släppt ut håret också. Alltså jag tog på mig Makeup Stores Lip Pot if I'm cheek. Cheek eller chick, jag vet inte riktigt. Det är en av mina favoritläppglans just nu, de är svinbra. Mina läppar bränner fortfarande efter hur kort stund jag haft den här Buxoms Lip Plumpern. Jag vet att de är sjukt effektiva, så den där kommer jag att ge bort, jag har ju inte knappt rört den. Synd, för att jag tyckte väldigt mycket om den, jag ser fram emot att testa mascaran. Men om vi snabbt pratar om alla grejerna då. Det finns saker som jag verkligen tycker bättre om än andra. Ren primer ser jag jättemycket fram emot att testa mer. Samma sak med Pixi-gelen i början. Den här nya glittret är så fin färg, kommer att använda massor. Rouget och highlighter och det, svinfina. Liquid linerna är jag lite skeptisk till, vi får se. Bronsen jättefin, jag hoppas att de skickar hem en ny åt mig så att jag får chansen att testa det lite till. Paletten alltså. Jag tycker faktiskt om den, de jag testade. Jag ser fram emot att testa lite mer för att se vad folk tyckte om. Älskar förpackningen, tycker att det är en jättefin palett. Så överlag så jättefina grejer. Jag tycker att de har släppt fina grejer allihopa. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera innan ni går härifrån. Lämna jättegärna en kommentar om vad du tyckte om sakerna. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!